Som ung kom du in i fabriken och du var inte människa sen. Du fjättrades vid mekaniken och livstid korsfäst vid den. Du är blott en del av maskinen, ett nödvändigt dödssupplement, som startspaken eller bensinen, en avvägd driftskostnadsprocent. Din känsla, ditt hjärta, din plåga, det mänskliga som i dig bor, det sätter de aldrig i fråga där uppe på tröstens kontor. Var tanke som i dig kan födas är blott ett fatalt rudiment som snarast bör kapas och dödas, till det ger inte trösten procent. Du har bara två ting att välja, du har blott två slags politik. Det ena att tiga och svälja och jämt bli ett levande lik. Det andra att gripa till vapen och själv bli maskinens regent och gälda procentherrskapen, deras gärningars 100%.